Lähtövuoroon numerolla 3 Kleinspitz Maisa ja Henna Virtala, Pro Agility Vikings. Valmistautuvat 4, 5 ja 6. Du ska stå vand och vila, du har spännande roll vad du ska. Hon ska hålla sig klar. Folk du springer in på klar så ska hon hålla sig. Men göra inte idag. Hon bryr inte. Vi faller inte. Vi låser det och ska stå. Chicken bane så faller jag.